Ja, mina en gammal hiss. Som jag tror inte hade filmat. Har du sett den? Alltid moderniserade. Mm. Det är väl normalt. Det hur fint med den här runda fönstret och dörren. Sånt vanligt handtag. Frisor brukar ju sällan ha. Jag vet, på en sån här dörr. Nu ser man kabeln. Det betyder att hissen börjar komma ner. Men det var inte så fin egentligen. Men rätt så fin ändå, va? Så som någon, jag vet inte, nej. Vadå? Det var väldigt ovanlig hiss. Det där var väldigt, väldigt snyggt. Jag vet. Men vilket år den moderniserade då? Vet jag inte. Fin utformning så här. Mm. Tycker inte du det? Mm. Här var det helt öppet. Jag hör att den är moderniserad. Hör du det? Ja, på motorn. Våning 5. Kolla vad fin jag måste vara vis. Ja. Hissen är väl byggd när det här byggdes, va? Kolla vad visa hur det ser ut. Kolla vilken fin. Eller hur? Den var jättefin. Då stänger jag, då stänger jag. Fint med glas på de här. Mm. Är det inte det? Jo. Jag tror inte Adde. Adde, har du filmat Nancy någon gång? Det tror jag inte. Eller hur? Mm. Inte många öppna ställen tyvärr. Det är för att det bor rika människor här, så man måste ju låsa husen. Men här var det en faktiskt. Trevåning. That's it. Ah.